Tala. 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 Börja. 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 När. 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 Linjal. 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 Ge. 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 Vilja. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kanin. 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 Bära. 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 Byxor. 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 Tala. Tala. Börja. Börja. När. När. Linjal. Linjal. Ge. Ge. Vilja. Vilja. Ha kvar. Ha kvar. Kanin. Kanin. Bära. Bära. Byxor. Byxor. Skära. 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 Runda. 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 Skriva. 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 Våt. Våt. Våt.
Våt. Växa. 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 Strumpor. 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 Måla. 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 Sax. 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 Kör. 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 Start. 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 Skära. Skära. Runda. Runda. Skriva. Skriva. Våt. Våt. Växa. Växa. Strumpor. Strumpor. Måla. Måla. Sax. Sax. Kör. Kör. Start. Start. Vänta. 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 Sur. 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 Mage. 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 Känna. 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 Dörr. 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 Göra. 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 Sjuksköterska. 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 Sluta. Sluta.
Sluta. Sluta. Vita. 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 Små. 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 Vänta. Vänta. Sur. Sur. Mage. Mage. Känna. Känna. Dörr. Dörr. Göra. Göra. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sluta. Sluta. Vita. Vita. Små. Små. Sitta. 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 Följ. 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 Moster. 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 Simma. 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 Betala. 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 Stänga. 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 Gammal. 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 Go. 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 Borsta. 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 Håll. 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 Sitta. Sitta. Följ. Följ. Moster.
Moster. Simma. Simma. Betala. Betala. Stänga. Stänga. Gammal. Gammal. Go. Go. Borsta. Borsta. Håll. Håll. Dö. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Stå. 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 Hungrig. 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 Säga. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Fattig. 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 Tjock. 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 Socker. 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 Trevlig. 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 Dö. Dö. Lära sig. Lära sig. Stå. Stå. Hungrig. Hungrig. Säga. Säga. Ha sönder. Ha sönder. Fattig. Fattig. Tjock. Tjock. Socker. Socker. Trevlig. Trevlig.
Tillsammans. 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 Efter. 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 Äta. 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 Axel. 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 Beröm. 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 Farfar. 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 Vatten. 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 Mycket. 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 Öppna. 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 Blåsigt. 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 Tillsammans. Tillsammans. Efter. Efter. Äta. Äta. Axel. Axel. Beröm. Beröm. Farfar. Farfar. Vatten. Vatten. Mycket. Mycket. Öppna. Öppna. Blåsigt. Blåsigt. Get. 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 Peppar. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Volleyboll. Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Lyssna. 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 Hatt. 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 Kök. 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 Tallrik. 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 Innan. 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 Behöver. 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 Get. Get. Peppar. Peppar. Använda sig av. Använda sig av. Volleyboll. Volleyboll. Lyssna. Lyssna. Hatt. Hatt. Kök. Kök. Tallrik. Tallrik. Innan. Innan. Behöver. Behöver. Arg. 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 Mun. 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 Leende. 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 Spela. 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 Mat. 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 Kniv. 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 Ner. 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 Sjunga. Sjunga.
Sjunga. Sjunga. Törstig. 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 Slips. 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 Arg. Arg. Mun. Mun. Leende. Leende. Spela. Spela. Mat. Mat. Kniv. Kniv. Ner. Ner. Sjunga. Sjunga. Törstig. Törstig. Slips. Slips. Jacka. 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 Mor. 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 Gå. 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 Mellan. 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 Ung. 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 Fånga. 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 Ful. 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 Rik. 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 Fisk. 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 Plocka. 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 Jacka. Jacka. Mor. Mor. Gå.
gå mellan mellan ung ung fånga fånga ful ful rik rik fisk fisk plocka plocka tand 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 groda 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 prova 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 ganska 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 lektion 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 dra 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 målning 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 träffa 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 billig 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 nötkött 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 tand tand groda groda prova prova ganska ganska lektion lektion dra dra målning målning träffa träffa billig billig nötkött nötkött
kock, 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 snabb, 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 snabb. Komma, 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 sätta, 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 sätta. Prata, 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 hata, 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 hata. Köpa, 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 tå, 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 tå. Rena, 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 rena. Brorsan, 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 brorsan. Kock, kock, snabb, snabb, komma, komma, sätta, sätta. Prata, prata, hata, hata, köpa, köpa, tå, tå. Rena, rena, brorsan, brorsan, i, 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 i. Penna, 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 hård, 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 hård. Bröst, bröst, bröst,
Bröst. Näsa. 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 Varm. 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 Hund. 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 Öga. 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 Polis. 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 Potatis. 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 I. I. Penna. Penna. Hård. Hård. Bröst. Bröst. Näsa. Näsa. Varm. Varm. Hund. Hund. Öga. Öga. Polis. Polis. Potatis. Potatis. Inbjudan. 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 Skön. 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 Tandläkare. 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 Närvarande. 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 Lim. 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 Grå. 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 Arbete. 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 Anka. Anka.
Anka. Anka. Stol. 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 Svag. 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 Inbjudan. Inbjudan. Skön. Skön. Tandläkare. Tandläkare. Närvarande. Närvarande. Lim. Lim. Grå. Grå. Arbete. Arbete. Anka. Anka. Stol. Stol. Svag. Svag. Ut. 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 Gråta. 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 Ensam. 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 Ha. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Röd. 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 Klassrum. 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 Alltid. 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 Springa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ut. Ut. Gråta. Gråta. Ensam.
ensam, ha, ha, fram tills, röd, röd. Klassrum. Klassrum. Alltid. Alltid. Springa. Springa. Ha på sig. Ha på sig. Fot, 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 fot. Räkna, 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 räkna. Hoppa, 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 hoppa. Fläsk, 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 fläsk. Runt, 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 runt. Björn, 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 björn. Uppsättning, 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 uppsättning. Lärare, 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 lärare. Caps, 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 caps. Bra, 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 bra. Fot, fot. Räkna, räkna. Hoppa, hoppa. Fläsk, fläsk. Runt, runt. Björn, björn. Uppsättning, uppsättning. Lärare, lärare. Caps, caps. Bra, bra.
Väder. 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 Passera. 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 Döda. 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 Cykel. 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 Oroa. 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 Lilla. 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 Ringa. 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 Färg. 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 Suddgummi. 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 Fotboll. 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 Väder. Väder. Passera. Passera. Döda. Döda. Cykel. Cykel. Oroa. Oroa. Lilla. Lilla. Ringa. Ringa. Färg. Färg. Suddgummi. Suddgummi. Fotboll. Fotboll. Falla. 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 Kort. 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 Stark. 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 Anlända. Anlända. Anlända.
Anlända. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Kärlek. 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 Smutsig. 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 På. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Så. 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 Falla. Falla. Kort. Kort. Stark. Stark. Anlända. Anlända. Ring upp. Ring upp. Kärlek. Kärlek. Smutsig. Smutsig. På. På. Stanna kvar. Stanna kvar. Så. Så. Kjol. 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 Skrika. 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 Ursäkt. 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 Valp. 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 Avsluta. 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 Smörgås. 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 Knä. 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 Tvätta. Tvätta.
Tvätta. Tvätta. Vän. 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 Igen. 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 Kjol. Kjol. Skrika. Skrika. Ursäkt. Ursäkt. Valp. Valp. Avsluta. Avsluta. Smörgås. Smörgås. Knä. Knä. Tvätta. Tvätta. Vän. Vän. Igen. Igen. Bra. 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 Ris. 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 Stövlar. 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 Armbåge. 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 Torr. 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 Känsla. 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 Lång. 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 Tidigt. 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 Jobb. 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 Ben. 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 Bra. Bra. Ris. Ris. Stövlar.
Stövlar. Armbåge. Armbåge. Torr. Torr. Känsla. Känsla. Lång. Lång. Tidigt. Tidigt. Jobb. Jobb. Ben. Ben. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Bakåt. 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 Värma. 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 Aldrig. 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 Bok. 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 Kläder. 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 Mjölk. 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 Blå. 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 Delfin. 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 Tvärs över. Tvärs över. Kolla på. Kolla på. Bakåt. Bakåt. Värma. Värma. Aldrig. Aldrig. Bok. Bok. Kläder. Kläder. Mjölk. Mjölk. Blå. Blå. Delfin. Delfin.
Sväng. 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 Lejon. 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 Arm. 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 Långsam. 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 Låg. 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 Hacka. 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 Förlåt. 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 Skratt. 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 Resten. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Sväng. Sväng. Lejon. Lejon. Arm. Arm. Långsam. Långsam. Låg. Låg. Hacka. Hacka. Förlåt. Förlåt. Skratt. Skratt. Resten. Resten. Skaffa sig. Skaffa sig. Gruta. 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 Steka. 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 Kall. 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 Dyr. Dyr. Dyr.
dyr, ledsen, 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 baka, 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 punkt, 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 se, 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 koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, tillbaka, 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 gruta, gruta, steka, steka, kall, kall, dyr, dyr, ledsen, ledsen, baka, baka, punkt, punkt, se, se, koka upp, koka upp, tillbaka, tillbaka, nacke, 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 häst, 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 dryck, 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 blomma, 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 skicka, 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 besök, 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 lycklig, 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 godis, godis,
Godis. Godis. Anteckningsbok. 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 Post. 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 Nacke. Nacke. Häst. Häst. Dryck. Dryck. Blomma. Blomma. Skicka. Skicka. Besök. Besök. Lycklig. Lycklig. Godis. Godis. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Post. Post. Sylt. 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 Häftigt. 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 Vår. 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 Tumme. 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 Gul. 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 Vegetabiliska. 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 Väska. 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 Flyga. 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 Hitta. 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 Tärningar. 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 Sylt. Sylt. Häftigt. Häftigt. Vår.
Vår. Tumme. Tumme. Gul. Gul. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Väska. Väska. Flyga. Flyga. Hitta. Hitta. Tärningar. Tärningar. Farbror. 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 Dålig. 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 Svart. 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 Leva. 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 Studie. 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 Salt. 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 Bära. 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 Gaffel. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gris. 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 Farbror. Farbror. Dålig. Dålig. Svart. Svart. Leva. Leva. Studie. Studie. Salt. Salt. Bära. Bära. Gaffel. Gaffel. Tycka om. Tycka om. Gris. Gris.
Låna. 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 Fylla. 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 Middag. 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 Mus. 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 Höger. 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 Säker. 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 Katt. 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 Rör. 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 Sova. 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 Dun. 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 Låna. Låna. Fylla. Fylla. Middag. Middag. Mus. Mus. Höger. Höger. Säker. Säker. Katt. Katt. Rör. Rör. Sova. Sova. Dun. Dun. Kyckling. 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 Tror. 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 Elefant. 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 Njut av. Njut av. Njut av.
Njut av. Golv. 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 Får. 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 Sjuk. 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 Baseball. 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 Räv. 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 Hoppas. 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 Kyckling. Kyckling. Tror. Tror. Elefant. Elefant. Njut av. Njut av. Golv. Golv. Får. Får. Sjuk. Sjuk. Baseball. Baseball. Räv. Räv. Hoppas. Hoppas. Frukost. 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 Blåsa. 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 Brun. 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 Ljuv. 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 Kontrollera. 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 Tryck. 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 Ägg. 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 Skrivbord. Skrivbord.
Skrivbord. Skrivbord. Grön. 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 Kropp. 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 Frukost. Frukost. Blåsa. Blåsa. Brun. Brun. Ljuv. Ljuv. Kontrollera. Kontrollera. Tryck. Tryck. Ägg. Ägg. Skrivbord. Skrivbord. Grön. Grön. Kropp. Kropp. Stor. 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 Nu. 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 Mer. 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 Kanske. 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 Tacka. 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 Både. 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 Tå. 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 Mormor. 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 Ansikte. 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 Skjorta. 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 Stor. Stor. Nu. Nu. Med.
Mer. Kanske. Kanske. Tacka. Tacka. Både. Både. Tå. Tå. Mormor. Mormor. Ansikte. Ansikte. Skjorta. Skjorta. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Läkare. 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 Söt. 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 Bakom. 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 Frånvarande. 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 Öra. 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 Bröd. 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 Promenad. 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 Lära. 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 Snabbt. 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 Känna till. Känna till. Läkare. Läkare. Söt. Söt. Bakom. Bakom. Frånvarande. Frånvarande. Öra. Öra. Bröd. Bröd. Promenad. Promenad. Lära. Lära. Snabbt. Snabbt.
av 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 dröm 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 myra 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 läsa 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 hög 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 hjälp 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 förstå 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 fråga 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 dotter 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 dansa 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 av av dröm dröm myra myra läsa läsa hög hög hjälp hjälp förstå förstå fråga fråga dotter dotter dansa dansa lätt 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 fröken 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 studerande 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 familj familj familj
familj, svår, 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 klocka, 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 flytta, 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 växla, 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 orm, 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 sälja, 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 lätt, lätt, fröken, fröken, studerande, studerande, familj, familj, svår, svår, klocka, klocka, flytta, flytta, växla, växla, orm, orm, sälja, sälja,